Nej, men det bästa är att vi ändå har kul. Ja, ja. Vi skrattar. Ja. Ja. Kul och vi stöttar varandra. Ja. Vi kompletterar varandra. Det är, vi har ju olika erfarenhet. Skitkom! Ja, precis. From real life. Men en infektion är spännande. Det är kul. Ja, men det är spännande. Man har roligt på jobbet varje dag. Ja. Det är därför man ska börja jobba på infektion. Ja. Och att som sagt, man kan ju faktiskt bota infektioner. Det är väldigt härligt, eller fantastiskt att se en patient som kommer in och är väldigt sjuk. Och sen några dagar senare så går den härifrån och är liksom fri från sin infektion. Att man även får hinna se det friska. Mm. Det snabba förloppet där, liksom, det är ju... Ja. Egentligen direkt återkoppling på det arbete man har gjort med patienten och den vård man har gett. Att det kan ge så snabbt resultat. Avdelning I62 är ju som alla våra infektionsavdelningar har allmän infektion. Men vi är profilerade på bland annat tropiska infektioner och vi har ett högisoleringsuppdrag. Vilket innebär att vi tar emot patienter som har högsmittsamma sjukdomar. På I54 så vårdas det patienter med infektion, men vi vårdar också patienter som har en infektion men också en beroendeproblematik. Och det gör att I54 är en unik avdelning i Sverige då vi är den enda avdelningen som har en samverksamhet med beroendecentrum. Sen är det ju också, även om vi är en infektion, eller att vi är infektionsavdelningar, så är det ju att alla människor kan ju få en infektion. Så vi träffar ju personer i alla åldrar, från 18 och uppåt. De kan ha andra grundsjukdomar, så att när man jobbar på infektionsavdelning så blir man ju väldigt duktig på invärtesmedicin egentligen. Så att man får ju en väldigt stabil och trygg grund att stå på som man hela tiden utvecklar. Vi träffar patienter från hela världen.